fjärde. Yay! Då ska vi trycka pås. Ja! Nu ska du lossa fram, Leon. Mm. Ja. Ut på öppet hav. Nu ska vi ut. Fint väder har vi också. Vi tar med den här. Gåsfeten som ligger utanför Saxemara. Utanför Ronneby Saxemara där. Och ska jag pilka lite torsk. Hur djupt är det här då? Ja, sträcket 15-23 meter. Mm. Det är där det brukar. Det är där vi brukar fiska och vi brukar få. Mm. Spännande. Håller vi tummarna? Ja. Hur går det, Lilly? Lilly? Mm. Går det bra? Fisket? Mm. Har du fått fisk? Mm. Får berätta för kameran. Jag fick den första fisken. Mm. Fast tur så var det att jag ville inte ta upp den. Det var tur för vi hade inte ätit maten. Nej, nej. Så kan det vara. Och en sill. Mm. Nej, det lossnade där. Hej då, torsken. Hej då. Ta en liten. Är det någon fisk, Leon? Ja! Tror vi att det är en sill eller sill. Torsk. Eller torsk. Vi ska inte vara säkra på sill. Hittar det här känns lite... Jo, det här är nog... Då. Flera sillar är en torsk. Mindre torsk. Mindre torsk är fler. Oj, två sillar. Två sillar. Yay. Ja. Kan vi ta dem eller inte? Nej, vi släpper rida med igen. Okej, de var för små. Nej, men vi behöver inte då. Så, jag kan släppa i. Mm. Får jag inte bara ta i dem? Det känns snabbare. Det är bara att knyck. Vänd kroken och så knycker du. Jag vet inte var den sitter där. Så. Oj. Oj. Kom igen, lilla vän. Sluta den vara där, eller? Rör inte på fjället. Så, där släppte den. Undra? Mm. Jag håller här i linan, så det är ingen fara. Skönt, det är en fisk. Jag bytte med mamma för jag känner jag måste nej, du bytte med mig. Mm. Oh. Lilla vännen, vad fina ni är. De är fina, tycker jag. Oj, aj. Nu satt jag en krok i. Pappa? Mm. Vad har man sådana på? Typ som... Skinn är det. Nej, det är som små tackor eller vad det heter. Plankton. Är det som? Ja. Plankton. Nu vill jag faktiskt göra lite Leon. Kan du ha någonting? Nej, han har tagit fyra, pappa. Mm. Fyra. Det blev väldigt tungt. Eller är det botten, mamma? Kom igen. Ja, det har något på. Ja, kom igen. Nej, det var botten. Oj, det var en stor botten också. Oj, där har den här. Den måste väl göra. Det här ser konstigt ännu. Får du lossa? Jag tror inte. Nej. Kan du hålla i spett? Vänta. Nej, ta loss den. Jag får inte loss den.
Här har vi en som väntar på middag. Och tänka sig att den ska få en liten middag. Nej, håll i den. Håll upp den. Så. Och så slänger vi den.